ruas. Helvete, du är stånd. Får jag förstå rösten. Det var fler långa. En. Han är låg. Ja, akta. Ja, då har vi. Shit, shit. Ja, kan man ta. Där. Åh, det är fan vad det är för roligt. Men, kan vi vinna? Synd om bejtan under resten av det. Ner då. Jag vill kala. Ville? Vad gör du, Bill? Ett HP. Sista och mina frågor. Flashar ut sag. Akta där. No go. Quick go. Raindrop. Du har. Det är snart. Oj! Han är lite anpussad. Lanta för mig. Klatta på hus. Bra. Korta. Tete. Stånd. Asså. Ja, det är korta fighta med emellan oss. Vad gör du där nere? Vad fan gnäller du, din feta jävel?